isen, Matilda Eklund. Eklund fortsätter, Eklund kommer fri, skjuter längs isen och den styr lite mer Sandviken och som kliver upp och vinner bollen. Skott långt utifrån, ja. Vill man ha, det är mål! Ja, den sticker ju in! Och som vi såg där så har ju Skirö snott åt sig en ganska klar ledning mot Uppsala Boys. Så det är pressen då på att vinna och vilket fint spel och nu blir det också mål! Ja, det har ju legat i luften just det där spelet in från kan. De där ytorna som hon önskar fortsätter avancera. Kan hon gå hela vägen, trippas upp väldigt tydligt och vi har en utvisning också. Hörnan slås in. Ström i mitten testar. Är inte Strömmen, det är en otrolig träff och det är Matilda Eklund. Som verkligen får en klockren träff och den passerar väldigt snabbt. Där är hon vid bollen. Vet ju vad hon klarar av att göra på egen hand. Här gör hon det. Väldigt bra, längs kanten, skjuter i mål. Ja, men där sitter den till sist för Tilda Ström. Hon har haft svårt att verkligen skapa lägen. Läge istället för Sundvärra. Bollen går inte in. Så det är Eklund som dansar hela vägen fri. Eklund, en hörna. Bara 18 år gammal Sofia Wikvist gör sin femte start för säsongen. Men här kommer Ström och nu är väl också mål. Ja, det har vi precis. Tilda Ström. Sitt andra mål. Inspelet, det blir mål också. Ett snabbt inspel, direkt avslut och jag tror med mig det är Ström som gör hattrick här i andra halvlek. Kommer Ström igen, sämre vinkel, skjuter dock mål. Ja, nu har han skjutit in sig för matchen och då såklart sitter den där till 1-6. Vilma Ullin med sina väldigt fina handleder hittar Parling, Linnea Parling för 7, stolpen. Kunna därmed slutet på grundserien av damernas elitserie 2023-24. Det slutar 1-6, seger Sandviken borta mot Sundvärde här på Sköremossen. Ja, Hannes Hommel heter jag och hoppas ni följer med när det blir fler.